gjorde Jinx och välkomna till Lucky Block! Lucky Staircase Block Mod! Lucky, yes, vi har Whippy Dippin med oss idag igen. Whippy Dipp, Whippy Dipp. Jag har massa saker i mitt inventory jag tänkte visa för dem som tittar från min vy. Så har jag ett command block, jag har ett sandstone, jag har en oak fence och lite grejer. Det är bara för att vi har byggt det här. Yes. Som vi inte hade med sist gång, och det var att när det blir till exempel fullt med mobs uppe hos oss och det inte går att komma längre fram, då trycker vi bara på peaceful. Bam! Då blir det peaceful i världen, då försvinner mobsen. Sen trycker vi på mobs, då blir det easy, alltså difficulty 1 igen. Sen har vi dag. Då lever vi. Så då blir det dag där. Men det är bara för att det ska bli... Det ska bli så gemytlig upplevelse för både de som tittar och för oss som spelar. Exakt! Det är där skon glömmer. Yeah. Ja, just det. Ja. Och de som var med i förra avsnittet så kan jag säga att i de här kistorna har vi mjölk. Varför har vi mjölk, Whippet? Det är för att ifall vi får någon mining fatigue eller något annat skit från häxor och sånt så ska vi kunna bli av med det. Precis. Och i andra kistan så har vi lite building kött. Blocks. Varför har vi kött? Varför vi har kött? Vi ska kunna äta. Vi har building blocks för att kunna, ifall vi får TNT så ska vi kunna bygga oss uppåt eller bygga till staircasen som är vid sidan om och kunna gå upp dit upp igen. Jajamän, nu kom jag på en sak som jag hade glömt här. Vadå? Keep inventory. Ja, den har jag redan satt på den. Har du gjort det? Jajamän. Fan, vad bra. Mm-hmm. Ja, men då är jag redo. Ska vi ta varsin nu? Sist gången hade jag den här linen, tror jag det var den här eller den här bruna här. Du hade den bruna. Ska jag ta den här beige den gången? Ja, den grisfärgade där. Grisfärgade, ja. Ja, då så tar jag lite building blocks så där. Jajamän, för jag är ready. I am ready. Den slänger vi så där. Så medan du räknar ner så trycker jag att vi trycker på tummen upp. Jajamän. 5. 4. Ja, men du. 3. Ja. Du. Hebreiska. 2. Nej, men jag kan inte hebreiska. Jo. Kärsmakocken ishti buknipö. Och kör! Kör vi. Glöm nu inte att lämna en fet tumme upp för mera Lucky Block Race. Jag vet att ni älskar det för det syns på visningarna. Yes. Men vad är det här? Nu fick jag en creeper där. Och det Killer Bunny, ditt... Det första jag fick var en creeper. Vad är det här? Du, det fick jag med förra gången. Nej! Jag fick ju charge creeper ju. Jajamän. Sen är det en sak som vi... Oj. En sak som vi såg sist gång. Det är att wishing wells funkar inte. Nej. Så de skiter vi. Nej! Nej, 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 nej. Jag hörde det där. Jag hörde. Här är ju den här wishing wellen i alla fall. Jag tar väl den då. Så. Det här var ingen bra början för mig, Jinx. Oh, nej. Det var inte så bra för dig heller. Det är natt, Jinx. Oh, det är creeper. Ditt arseltratt. Och det är nu de där kommer till användning. Låt de här buttonsarna som vi har satt ut. Oj. Yes. Så. Men jag tog fasen med mig bara en mjölk. Det skulle jag inte gjort. Nej, det skulle du inte gjort. Det var dåligt. Jag har en creeper. Det var ett dåligt beslut. Nu fick jag lite diamanter där. Det tycker jag om. Så. Ja. Så. Den som kommer först ner sen får trycka på knappen. Yes. Det är inte jag. Du, jag kanske ska göra så här med. Jag har haft ofantlig otur här med mina block. Jag har inte fått ett enda använd. Nu fick jag det här förbenade blocket som inte går att använda till någonting. Vilket då? Det här lucky block-blocket som är stort som flasktratten. Nej. Och här inne får man ingenting. Nej. Oh, jag behöver. Vet du vad? Jag skiter i det här. Jag bygger mig runt det här istället. Jag kommer inte kunna. Du gör det, ja. Mm-hmm. Kommer inte kunna komma upp där ändå. Nej, jag såg det. Var kommer jag nu någonstans? Åh gud, jag kan inte gå någonstans. Du har ont i fotarna. Oh, wow, vad mycket mobs det är! Jinx! Yeah. Sätt på peaceful och så ta bort... Gud, nu är de borta. Vi har ett bauta-block här nere. Vilket bauta-block? Bauta-hål menar jag. Har du sprängt någonting nu? Ja, det kom en liten creeper. Men vad fan? Jag sticker upp. Du, hur långt upp är du nu då? Du ser det där stora gula blocket som jag fick nu. Mm-hmm. Är du där uppe? Ja. Jag fattar inte varför jag får dem där hela tiden. De funkar ju inte på den här kartan. Så man är tvungen att bygga sig runt dem. Eller hur? Nej! Du är död eller?
Men hur ska jag komma ut här nu då? Vet du vad? Det tar längre tid för mig att komma ut därifrån. Gör det? Jag har ju ingenting att bygga med! Eller jag menar slå med! Jag har ju liksom ingenting att slå med. Det har du... Oh, den lät inte bra. Oh, TNT! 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 Oh, jävlar vad lagget sjuk. Som uppstår när TNT kommer alltså. Den laggar till helt sjukt, gör det. Oh my lord. Jag ska stanna till här och... Kanske ni tror att vi har kommit högt upp, men det här är absolut ingenstans. Det här är absolut ingenting mot hur mycket som är kvar. Den är gigantisk, är det? Baby Chris Whippet! Fick du en sån nu? Fick jag en liten pinne, vad fan ska jag med den till? Ha? Vad ska jag med lille pinnen till? Oj. Vad ska jag med en liten pinne till? Nej, jag fick också den innan. Bara, gud, jag har inte fått... Där fick jag en träpickaxe! Yes! Äntligen! Vadå? Du fick en träpickaxe. Jaha, du menar så? Jag trodde du fick någonting. Hur ska jag får göra sådär. Så, titta. Oh, Eros hjälm, Eros byxor! Kom tillbaks mina... Jag tar dem. Nej, jag kommer ju dö ifall jag hoppar ner här. Fan, vad dum jag är. Så. Och ditt jäkla... Jajamän, där! Jag såg dig. Här är de byxorna! Det är Bentis. Tackar. Jag var tvungen att där kommer du, hämta dem. Mm. Min frukost med äter där också. Smarrigt. Jajamän. Är det svampstuvning eller? Voice crack. Nej, en nutrition shake. Oh. Jamen upp då förbenade. That's what she said. Yep. Jajamän. Och här får jag ju då hoppa över så. Ta mig upp igen. Jag har alltså inte fått en enda pilbåge, svärd, yxa. Jag har fått den enda pickaxe jag har fått, den är av trä och den hittar jag i en låda. Jag har fått två stycken pilbågar. Ja. Mm. Berätta lite mer. Du kan få en om du vill. Nej. Jag skulle kunna göra så här. I got it. Jag är en smart filur. Du, vi har en... sån, vi kommer få... vad heter det? Jag är en guardian. Du är en guardian. Sådär. Kolla nu vad smart jag är! Jajamän! Jag gjorde en diamantpickaxe. Ja. Det är faktiskt dagens sanning. Det gjorde du, ja. Fan! Ja. Sådär. Vart? Nej! Börja inte nu! Börja nu inte! Börja om från början och jag har inga pärlor. Ja. Se ju att du fiskar efter mig. Ja, du vet. Men jag är inte så lätt fångad, förstår du? Aha! Fick du teat? Ja, jag fick inte lätt. Jag har bort den skiten sådär. Är ju så extremt... Oh, Lucky Potion, kom här. Oh, hopp! Nej, vad fan? Så gör man när man slänger dem där. Aslångt upp nu ju. Men det är det ju inte. Nice! Nej, men den hade jag ju den. Nej, så hade jag dem där igen. Är det här? Jag får massa hästarmor hela tiden, precis som att det skulle vara användbart till någonting. Jag ser nej. Oj, nej. Oj. Jag väntar här. Hur ska jag komma över där? Jag får göra så här. Och det här är det här anledningen till att vi har banor bredvid varandra så att vi ska kunna komma upp till det blocket som precis som sprängs. Vad är det här nu då? Sadelhästar. Lite och... tur nu då. Där kom lite hästar. Nu blev det natten, Jinx. Nu blev det natten. Nu fick du mobs. Det går inte så bra för dig då. Svärd! Ja. Hur går det för dig nu då? Ägg. Lucky rabbit. Och... Men vad fan? Jag gjorde en diamantpickaxe. Den är borta. Yes. Oh, XP for days. Hur är jag frågar inte mig. Jag vet inte. Den är bara borta. Råkade jag slänga ut den? Det kan hända att jag råkade slänga ut den förut. Det var, och så slängde jag alla pickaxes jag har nu. Vad är det här? Nej! Jag kan inte... Du! Ja, jag kan ta upp det här vattnet, men då kommer jag inte kunna dö på något sätt. Är du där nere eller? Snart nu är jag nere. Kan du tända då? Ja. Yep! Så.
Åh, vilken magknip jag fick nu. Jajamän. Alltså, ja. På riktigt? På riktigt, ja. Nej, men lille vän. Mm-hmm. Du får ont i magen. Ont i magen! Det får du inte. Har du fortfarande ont? Nej, inte länge. Du fick det bara för stunden. Ja. Du kände så här att, åh nej, nu kommer Whippet vinna den här matchen också. Nej. Har jag någon sån? Jag har ingen pickaxe. Jag får göra en pickaxe till här. Kör du en kill där? Oh. Ja, det gjorde du faktiskt. Nu har ju du faktiskt fler kills än vad jag har. Där är den! Jag tog aldrig upp den! Vilken jävla gaffeltruck. Men jag kör ju alltid med kvantitet, så är det ju. Du kör med kvantitet istället för kvalitet. Ja, det lät jättedumt det där, kom jag på nu. Det lät faktiskt imorgon kommer det 45 avsnitt av just det. Så gör du i Minecraft. Jajamän. How to play Minecraft. Yeah. Så det är jag. Lucky Village. Så här gör du en pickaxe. Nej, jag hade inte så det räckte. Oh, jag har så det räcker till en lucky potion. En unlucky potion har jag faktiskt också så det räcker till. Ja, du gör. Ja. Nej, det hade jag inte! Tänkte jag skulle kasta den på dig. Oh, där låg en... Vill du ha ett... En Lucky's bade! Vad fan är det här? Lucky's... Oj. Den kommer jag inte... Ett Lucky svärd. Nu jäklar du! Nu börjar den droppa in! Nu börjar den droppa in! Åh, gud vad det kliar i. Nej! Åh! Hur ramlar du ner, lille pöjk? Förbannat också! Oh, det där är inte bra. Jag får kvar mina saker i alla fall. Vad är det som inte är bra? Nej, det hände ingenting från... vad heter den? När jag tog blocket. Nej, men det... Nej. Det är så. Jo, det bara är så. De här lavafontänerna. Vart är du? De här lavafontänerna som blir, de skapar lite lagg ibland. Block updatesen från... Fan. Från lavapelarna. Ja! Vilket tur att jag åt ett äpple innan. Varför det? Jag fick en sån bur med lava i mig. Bur med lava i dig? Ja, det kommer ner lava istället för anvils. Aha, jag kan ju förstå hoppa upp. Och jag är ju fire resistant då ju. Nice! Svinbra. Ja, men vad fan, är det här ett hål till? Gud, vad mycket hål det blir på min bana. Det gillar du. Tycker du om? Hopp. Så. Ja. Nej, men snälla någon. Vad är det? Ja, jag har de där. Det är Minecraft, whippy-dip. Nej, det här är Lucky Blocks, är det? Det här är COD. Oj, nej. COD. Call of Duty. Nej, det är det faktiskt inte. Ooh! Blaze chicken. Tycker vi om? Vad blev det här då? Nej, den där då. Eros spad. Eros Ramazzotti. Jag vet inte vad jag sitter ska med. Den här yxan är egentligen helt värdelös den så länge. Man men behöver ju inte äta någonting egentligen. Jäkel. Jajamän. Nej! Jag hör dig! Jajamän. Oh, du. Lucky... Åh, oh. Nej. Åh, oh, ditt arseltratt! Det tycker du, ja. Ja, det tycker jag. Varför tar jag skada av det här för? Har jag någon... Kan du sluta brinna? Jaha, jag står mitt i elden. Det gör dåligt! Åh, det var ett svärd till. Helt meningslöst. Uh-oh. Men vi var ju aslångt upp ju. Förbannat! Sluta nu. Här är vatten! Åh, det här var på sista sekunden. Hittade jag vatten och där ramlade du igen och slog dig. Ja, jag hade ju ingen momentum alls. Du fick lite ont på din lilla... Ah! Är du? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Fan. Men det var så... Jag tycker om när man får... Nej, men vad gör jag nu? Ender pearls, det tycker jag om. Det gör du, ja. Rabbits. Så fick jag en! En ender pearl. Jag fick två innan. Man hade ju kunnat... Nej. De här stora lucky block-blocken som man inte får någonting av. Det hade ändå varit nice om man kunde få någonting av er. Ja, jag tycker också. De är ju bara i vägen ju. De är sjukt mycket i vägen på den här banan.
Så, vi kan hoppa. Heja! Heja! Bort med det. Jag fick... Kommer jag ge med dem? Ja då! Nu fick jag 3 till. Ja, det fick du ja. Jajamän, det fick jag faktiskt. Och massa är du X. Du så långt upp? B. Nej. Kan hända att det var en explosion där. Det kan det vi göra, ja. Jajamän. Och nu jag plockar jag bort allting. Nej, men här är ju sånt där. Och hopp. Mm, men lilla små kaninerna. Lilla små kaninerna, pappa. Ja, porke. Porke. Por favor. Nej, där var det någonting som... Nej, Bob! Bob! Du, Bob! Vad är det med Bob? Var det du som kastade dem där? Vem var det som kastade? Var det du som sköt de där pilarna? Nej. Jag har inga pilar alls. Wow! Var kom de där pilarna? Var det Bob? Var det Bob som kastade pilarna? Det kanske det var. Den jäkeln. Han tycker vi inte om. Nej, men du sköjar med mig. Det är en sån där, ja. Hur ska jag komma? Lucky Chicken. Det var skamma med Lucky Chicken i läget. Nej, ingenting. Han kanske lägger 20 ägg eller någonting åt gången. Han kanske lägger ett lyckligt ägg. Ett lyckligt ägg, ja. Ett lyckligt ägg. Jag försöker titta runt hörnet. Händer absolut ingenting där. Jag har ingen pickaxe. Vad är det här? Titta ner hur många vi har fått nu då. Titta ner. Jag når inte, jag ser inte ens. Men 1, 2, 3, 4, 5 stycken ser jag i alla fall. Som jag ser att jag har fått. Såna här... Kolbass. Nej, men vad fan. Såna här... Lucky block grejer som inte funkar. Hopp. Har vi något mer? Ender pearls. En svamp. Vad har vi här då? Den kan vi inte sätta ut. De kan vi sätta ut. Oj. Bam. Vad ska jag nu då? Dig. Du ska upp, Jinx. Ja, har du inte fattat det här spelet går ut på? Vad tredje krispipit jag får. Liten krispipit. Den fjärde krispipit jag får. En liten krispipit. Nej! Så, en pilbaga till! Och vad var det? Jag dog. Det gjorde du, ja. Ja, det gjorde jag faktiskt. Nu ska vi se om det kommer upp här snabbt. Sådana här stora, gula, små sluskar. Blup! Det här kan du ha, din... Gamle grobian. Ja, och den blommorna. Jag hatar blommorna! Det gör du, ja. De fyller ju hela inventoriet, ju. Blommor som är så fint. Ja. Så. Nej! Vi kastar den till. Snälla säg. Nej, så kommer den efter mig! Nu går det inte bra, alltså. Oj, jag har så mycket enderpearl nu så det är slut i rutan. Går det inte bra. Hopp. Nej. Nu går det inte bra. Jag klarar det. Tjalalalala. Nu får jag springa hela vägen upp här igen. Men nu är jag tillbaka här upp igen. Det tog sitt lilla tag att komma upp här. Yeah. Mina obsidian är ju jättekul. Ska vi se. Hopp. Nej, det är faktiskt inte så trevligt. Ska vi se. Hopp. Slime! Nu då, varför en diamant? Vad ska vi ta med det? Ja, det vi tar med det. Så. Nu då. Så. Lucky potion! Eros potion var det faktiskt. Eros Ramazzotti det. Jam. Vilken är man... Wow, vad man hoppade. vad sa du? Vilken minar man heter? Vad säger du? Händer? Ulbest med. Händerna tror jag. Är det händerna? Det här var skitjobbigt den här potionen. Han hoppar jättehögt. Gör det. Baby Jinx. Jajamän. Han hoppar jättehögt. Där fick jag dig. Kom här. Vet du en sak, Whippet? Nej. Nej, det vet jag inte. Jag ska säga det till dig alldeles strax. Yes. Alldeles strax ska jag säga det till dig. Att du har vunnit, eller? Ja. Det är äckel! Nej! Jag var precis längst upp. Det var det, ja. Det var jag. Vad tråkigt. Kom igen! Ska vi se här. Ja, jag klarade det! Flaskhals. Jag kan inte dricka den. Nej!
från blocket! Om jag tar sånt till... Åh! Oh, hopp. Jag var så nära. Det var det, ja. Jag var så nära och du är inte uppe än, va? Uh-oh. Är du nere? Nej. Det är natt, Jinx! Ja, det vet jag väl. Skit, det är natt, Jinx! Jag skiter i att... Dö! Ja. Det är natt, Jinx! Nej! Nej! Kan jag hoppa över den här nu? Och jag vågar inte. Hopp! Jag vågar inte. Vad är du då? Jag är så högt upp. Nej, det är du inte! Jo, det är jag faktiskt. Nej, det är du inte. Jo, det är jag. Nej. Du. Du. Jag måste ha någonting att hugga med. Eller jag måste ha någonting att bygga med. Har jag något block? Jag har inget block. Oh. Maria, Santa Maria, skänk mig en tia. Är det så nervigt nu alltså? Ja, det är det. Det är det. Dö! Hopp! Oh, släng någonting, jag slänger det här. Nej, den kan jag inte slänga. Så. Och hopp. Jag ser målet. Nej! Jo. Jag ser målet, Jinx. Jag ser i alla fall, eller vart, jag ser toppen på skiten. Gör du det? Nej. Nej! Nej! That was a close one. Jävla inte det. That was a close one. Jag kastar in det pallen. Jag föll ner. Uh-oh. Jag är så nervig nu, Jinx. Ramla ner då. Nej, men sluta nu. Jag måste fokusera lite här nu. Bort med den där skiten. Nej, bort. Tyst nu. Bort med all den här böset. Bort. Så där. Jag måste ha building blocks. Vad är det här? Om vi gör så här då. Vi tar och sätter ut den där. Så hoppar vi upp dit. Och sen sätter vi ut den där. Och så Nej. Hoppar vi ut dit. Så alltså du fattar inte hur nära jag var innan eller? Du måste se dig. Nej. Har du vunnit? Bam! Fan. Jag var så nära. Oh shit, vad nervigt race. Ja, jag ser dig. Jag ser vart du var någonstans. Du gör det, va? Ja, där. Jag kan se ifall jag kan hoppa dit. Och hopp. Här. Ah, jag teper mig till dig. Här. Där var du. Men du var uppe ju! Du måste ju vara sista blocket. Måste ju vara sånt. Du vet... Du tog den här säkert. Nej, jag är ju brun ju. Ja, jo, men jag menar näst sista blocket måste jag ha sprängt, eller vadå? Nej, jag tog ju detta blocket. Ja. Och då ramlade jag ner. Åh, nej! Och sen endepörlade mig upp. Och sen dog jag här någonstans. Åh, nej! Av lavan. Nej. Av elden. Ja, men du brann till döds. Ja. Oh, shit! Ja. Det går inte bli närmare mål än så, Jens. Nej, jag är så... Nej! Glöm inte lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte kommentera, prenumerera och kolla in Jinx kanal. Och kolla in Whippets kanal också. Så ses vi snart i ett helt nytt Lucky Race Block Race Lucky Race Block Race moddat på våra kanaler. Ja, så ha det gott. Ha det. Hej då. Hallå.